fan. Det är en trea, förlåt. Så här är det jämt med såna här jävla snuskkärringar som ska på pattarna och ta. Och gubbluder, gubb ditt jävla gubbluder! Här, skriv under. Kampen. Nähä. Här. Hej. Skriv under homosexuellas rättigheter. Homosexuellas rätt till kyrklig vigsel. Ja, okej. Okay. Ja, Är du? Nej, jag är bara en vanlig kille med pattar. Är du också diskriminerad? Nej, ja, jag vet inte. Diskriminerad, men jag, det är ibland så glor i gubbar och sånt där, det gör det. Ja, du måste engagera dig. Jaha. I vadå? I HBT-rörelsen. Jaha. Så vi behöver fler folk på barrikaderna. Okej, okay. Där. På barrikaderna, okej. Okay. Jaha, är det bra? Ja, ska jag vara där? Vet du vad? Okej. Okay. Vi har en debatt i kulturhuset nu på tisdag 7:30. Oj, en debatt. Och då ska du komma dit och hålla tal. Jaha, debatt ska jag hålla i tal i. Ja, okej. Okay. Det kommer bli skitbra. Ja, jaha. Men kom igen nu då. Vad ska jag göra då? Du ska berätta om ditt liv. Ja. Hur du har haft det. Jaha. Ja. Det är såna som dig som vi behöver i kampen. Ja, det behöver ni, ja. Ja, ja. Kom igen nu. Släpp fram din vrede. Här? Ja. Eller på tisdag? Både och. Jaha. Skriv under. Ja, okej. Okay. Namn, telefonnummer. Är det bra det här hemma? Nu? Tveka inte. Nej, nu tvekar inte jag. Eller? Du ska vara modig. Ja. Stå upp för dig själv. Ja. Ja, du, då... Då ses vi där, tisdag 7:30. Ja. Hej. Sen var det ju värsta pådraget där. Det var ju jämställdhetsministern och kulturnyheterna. Och då fick jag ju lite panik, va? Så jag försökte ju smita där. Men då blev ju de jättearga. Men varför skrev du upp dig om du inte ville bli talesman för HBT-rörelsen? Men vad menar du? Man vill ju vara med och påverka, göra en insats. Jo, men sen försökte du ju smita från debatten. Jag försökte, ja. Men jag gjorde ju inte det. Jag försökte ju bara. Det var ju, sen var jag ju faktiskt kvar och gjorde ett uttalande om mina rättigheter som kvinna och så. Men varför sa du så? Som kvinna? Du vill ju ändå bli man. Nu tycker jag du hoppar här lite. Jag tycker att vi kvinnor ska kämpa ihop. Stå på oss lite grann. Det tycker jag.
Har du lovat något mer? Det här är Benjamin Turesson, hej. Det här är Katarinas pappa. Eller förlåt, det är inte jag. Jag är inte hennes pappa, jag är... Det är din pappa. Eller vad säger jag, du är pappa till Katarina, så att säga. Men jag skulle vilja att vi har ett kvartssamtal med Katarina angående hennes situation. Ah! Hallå! Hallå! Jävlar, la du på din jävla kärringjävel? Jaha, och idag får vi väl säga välkommen till Magnus som börjar som lärare i svenska och engelska. Och Magnus ska tillsammans med Benjamin bli klassförståndare för humanistettorna. Välkommen. Och Benjamin, du kan väl ge Magnus klasslistor och andra papper han behöver. Nej, jag måste säga det nu. Ja. Du har säkert i väskan. Ja, precis. Jag har i väskan här. Nej, jag hittar inte... Du kanske ligger inte mappen där då? Jo, det... Ja, men... Den ligger så långt ner i väskan så vi tar den sen. Har du Magnus papper med dig? Nej, de... Aj! Nu klämde jag fingret i klass. Jag höll på att klämma fingret i klassfittan. Eller, mår du bra? Är det okej? Okay? Nej, det är inte så bra. Men du, jag kan bara... Jag kom på att jag måste gå... Jag ställer väskan här så går jag och bara kissar. Jättemycket. Kissar massor. Ja. Jag undrar vad Walter håller på med. Alltså 4 håltimmar mitt på dagen. Likadant med dig. Kommer mitt in någonting eller? Nej. Åh, fy fan. Och det kan vi inte skicka Uggan till Åland eller någonting? Nu slog jag huvudet här, vad fan. Kan vi inte göra det? Åka iväg någonstans, eller vad säger ni? Än att sitta här och jöka, eller jöka, eller vad heter det? Eller joxa. Oh. Hörrni, vill ni se en hemlis? Jag har en liten fitta här nere. Nej, det ska vi inte titta på. Nej, det är min lilla hemlis. Inte din och inte din, utan min. Ja, precis. Gud. Jaha. Vad händer nu? Är ni sura eller? Vad fan? Förstår jag stämningen? För att det pratar fitta här! Bara för att ni sitter här och snackar annat tråkigt våt i tråd. Kopieringsfärger och papper och så vice versa. Ja, oj. Här kommer man i större tråkiga Sverige. Ja. Oh. Fy fan. Ja. Nej, men jag sa ju som det var till dem, så att jag blev sjukskriven ett par veckor. Så att fyllan han går ut lite så där. Så nu känns det bra. Ja, det var nog ganska klokt av dig. Mm. Men känns det bättre nu? Lite trött. Trött och bakfull. Visst känner du igen det? Snurvlandena, svullnaden och snytningarna. Och vi vet väl alla hur obehagligt och irriterande det kan vara. Särskilt om idioten sitter bredvid dig. Men gör som jag. Täpp till truten på fanskapet och ta sig en sån här. Valium. Saker blir inte så märkvärdiga då. Hälften av alla dråp i Sverige idag begås av drogade människor. Ofta handlar det om narkotiska preparat, men ibland även läkemedel. Om brutala våldsdåd begås under påverkan av utskrivna läkemedel brukar ofta gärningsmannen få lägre straff.
Det kan vara värt att tänka på nästa gång du är förbannad på någon. Lactopratan. Något att skylla på. Hej, jag heter Rickard Becker och jag är forskningschef på Angereds Clinical Research. Vi har tagit fram ett nytt bantningspreparat. Vi har gett ett väldigt enkelt namn, för vi tänkte att om du är för lat för att hålla reda på din kost, då är du säkert för lat för att lära dig ett svårt namn. Så det heter bara helt enkelt. Har du också blivit dumpad? Kunde tänka mig det. Blev drömprinsen en groda som hoppade iväg och lämnade ensam ett litet skrikande bylte? Ja, kärleken är inte alltid vacker. Men å andra sidan, det är kanske inte du heller. Och inte blir det lättare att träffa en ny karl medan har en annans ung i boet, eller hur? Men nu finns faktiskt hjälpen för alla ensamstående mödrar med små barn. Purifixin. För aborter i upp till 120 månaden. Purifixin. For easy living. Många patienter i sena stadier av akut giftstruma lider av fruktansvärda smärtor. Och det enda som då verkligen hjälper är morfin. Men jag har som läkare alltid känt ett starkt motstånd mot att skriva ut narkotiska preparat till mina patienter. Men nu har jag funnit lösningen. Sukral, sockerpiller, så jag kan behålla morfinet för mig själv. Sukral, duger åt dina patienter. Har du också problem med sura uppstötningar eller kanske till och med uppkastningar? Lugn, även jag som läkare lider av samma bekymmer. Speciellt sen jag började äta den nya medicinen Vomitimaten. Efter det kräks jag nästan oavbrutet. Men det blir till ett sätt att leva. Ett rikt liv, ett spännande liv. Och det tycker jag du också är värd. Vomitimaten. Skönheten kommer inifrån. Jag bara väntar, jag ska kicka. Aj, aj, aj. Jag tror jag bröt dummen. Oh, shit i brallan. Har han lämnat dig? Din man? Hur så? Ja, men alla som kommer hit har ju något problem. Det är därför man söker profession för en hjälp. Alltså det kan vara depressioner, livskris, skilsmässa. Jag vill tala med Jeanette. Ja, du ska få... prata med henne, men du ska inte. Jag måste få säga lite mer om mina repliker. Yeah. Alltså, jag var lite för kvick. Jag tyckte hon var nog oförskämd. Jag tyckte hon var nog oförskämd. Ja, men det kommer ändå lite mer. Det handlar ju om att oskyldiga unga flickor smugglas i Sverige. Kidnappas, smugglas, kanske läggs i en bil, skickas hit och säljs sen som prostituerade. Jag vet inte, vadå, var det horor i bilen? Mm, ja. Jag har en policy. Är de horor i bilen i tjänsten så ska jag ha procent. Förlåt. Jag har hållit mig jävligt länge ändå, vad ska jag säga. Tycker du inte att de borde få, om de inte väljer att komma till Sverige, att de tas hit? Kidnappas? Att de borde... Du får inte garva. Fan! Det är väldigt bra. Det där jucket var ju magiskt. Jag tror att det politiskt porr är någonting som vi kommer få se mer av. Jag kan tänka mig att man jobbar... Burma är ju rätt stökigt område och där kan man nog göra porr. Det tror jag. Början, vad pratar du om egentligen? Kan du inte bara få in och säga... Det här med att du ses som hjälte... Det var ingen fara. Yes. Jag blev livrädd. Jag tror du så ihjäl dig. Varsågod. Det kommer. Framma bakåt. Det är som är gitt. Yeah. Oh, you see? You have yes. Any nose out the bicycle? Yes. Tramp on, tramp on, tramp on. Tramp backwards, backwards. Åt oss. Backwards. Det är så snurrigt.
Haven't you ride a bicycle in China? In Japan, you're in Japan? Yes. That figures. Then you have electronic bicycle. Oh, here we go. Oh, you like it? Have you done this before? You like this? You're riding in the flowers. Yes, that was not too good. ダメじゃない、お父さん。急に早く行っちゃうから。 Tittar du på Annika och så säger du liksom efter mig bara här. Det är så bra, Anders. Ja, det är lugnt. Kom igen. Jag har sån förskräcklig värk i lederna. Jag kan knappt gå. Så förskräcklig värld vi lever i. Jag kan knappt gå. Ja. Jag har sån förskräcklig... Ska jag säga? Alltså. Okej, vi testar den här grejen igen. Jag har sån förskräcklig värk i lederna. Jag har förskräcklig värk i led. En del, kör på. Jag har så förskräcklig värld vi lever i. Jag har som värk att jag knappt kan gå. Okej, ta den igen. Jag har som förskräcklig värk i lederna. Jag har så, inte... Värk i lederna, ja. Jag har så förskräcklig värk i lederna. Vänta, lägg en till, nu skrattar du lite. Här ska jag också. Skratta inte. Jag har så förskräcklig värk i lederna. Jag kan knappt gå. Nu, pray Wesley och hjälp. Det blir en bra balans nu mellan det här manliga skägget och brösten. Låt tärningen kontrollera ditt liv. Vad fan gör du? Hej! Den Örjan vill jag att andra ska se. Den känsliga Örjan, den konstnärliga Örjan. Inåt med hem då! Kan du sluta med det där? Men vad fan! Jag försöker bjuda till lite grann här. Du har ingen våtservett på det. Din kropp verkar acceptera de nya könsorganen. Aha. Hur känner du dig? Ja, jag vet inte riktigt. Jag vet inte vem jag är, liksom. Hörru du, vet du vad jag skulle göra? Nej. Du vet, nu när du ändå är kvinna i 2 år, ja. Varför inte prova på det? Kanske är transa, eller hur? Du anar inte vad många heteron det som kovänder. Robert Aschberg var här för 2 år sedan. Ställde sig i kö för operation. Han hade provat sin frus BH och sen var han fast. Vad menar du då? Att jag skulle vara det då? För alltid? Du vet ju bara du provar. Eller hur? Ja. Ja. Precis. Så är... Ja. Man... Prova det. Får jag prova? Ja. Bra. Du var på fest. Hur gick det med kommunikationen? Bra. Jävligt bra. Jag lät musiken tala. Fast folk ville ju mest höra mainstream, va? Elvis Presley och Rod Stewart och sån jävla skit. Men jag är ju mera 50 Cent-kille. Kanye, Washington Rashid. Hur som helst, synten paja. Men jag gillar idén, den växte. Vilken idé? Idén med rösten som instrument. Jag ser mig själv som musiker. Med rösten. Örjan med rösten. Där finns någonting jävligt vackert, kanske. Du har ju vacker röst, Örjan. Det har du jävligt rätt i. Vad är det i din röst som du gillar? Att den kan förstärkas. Att man kan förstärka rösten. Man kan få den att låta mycket mer. Man kan fyrfaldiga den. Eko. Man säger någonting och så... Dum, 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 dum. Wow! Shit! Oj! Sa jag det där? Ja, det gjorde jag tydligen. Du hör din egen röst. Du ser dig själv utifrån. Mikoröst. Det är den kombination jag är intresserad av. Mikoröst. Jag har kommit över lite schyssta grejer också, så jag har något att snacka om. Det känns jävligt bra. Du fattar principen, va? Står och snackar lite, bjuder in folk. Va? Sen för att de ska handla så måste någon bryta isen. Och det är där du kommer in, va? Precis som vi har kommit överens om. Här har du 50 spänn. Va? Så är du glad och entusiastisk och säger, ja, äntligen tillfälle att köpa någonting riktigt bra. Okej? Okej. Bra. Okej, mina damer och herrar. Jag heter Örjan Lax. Jag är här för att sälja någonting mycket unikt. Jag pratar om Magic Clean. Den kinesiska revolutionen Magic Clean.
Ta damen här till exempel. Du kommer hem en kväll och gubben din, han ligger i... Men jag är singel. Ja, fan, du får väl ha lite fantasi för helvete. Håll käften. Du kommer hem och gubben ligger och spyr i hallen. Hela jävla mattan är nerruttna. Vad gör du då för någonting? Jag ska demonstrera. Titta vad jag har här. Här har jag ett stycke t-shirt. Nu är den här t-shirten helt ren. Om jag lånar den där lite av dig. Sådär. Titt, där har vi ett stycke tumbrorulle. Åh, helvete, den hamnar på tröjan. Vad gör vi nu? Vilken tur, mina damer och herrar, att vi har Magic Clean att tvätta rent den här t-shirten med. Jag ska skaka av skiten lite här. Vi gör lite så, vi gör lite så. Har ni sett vilken jävla t-shirt? Mina damer och herrar, vi har ett stycke rutten t-shirt. Här har vi lite Magic Clean. Täcker fläcken ordentligt. Okej, här skulle vi behöva lite vatten. Det har vi inte, så vi får... Ni hajar principen. Okej. Vad kostar den här lilla härligheten? Jag säljer Magic Clean idag för 15 spänn. Jag tar den så där. Inte nu, för helvete. Nej. Du sa ju att... Gå tillbaka med det, för fan. Håll lite koll, ditt jävla pucko. Hur många är det? Va? Har du inte sett Rain Man? I den filmen där får man lära sig att folk som är sinnessjuka, de kan vara rätt smarta på andra sätt. Som att de kan kunna hela telefonkatalogen. Eller så kan de räkna ut jättesvåra tal i huvudet. Har du inte sådana kunskaper? Är du bara sinnessjuk?